De senaste dygnen har det, precis som vi sagt skulle ske, hänt en hel massa saker i till exempel Hongkong och inte minst i amerikansk inrikespolitik. De här händelserna och utvecklingsförloppen får en enorm genomslagskraft på svensk politik och det inrikespolitiska klimatet i Sverige, var det lider. Sidney Powell talar om svart bokföring. New York Times publicerar artiklar om att Ryssland betalar talibanerna för att angripa USA i Afghanistan. Kreml går ut med en kommuniké som säger att underrättelsetjänsterna fördröjer det här tillbakadragandet eller utdragningen ur Afghanistan av amerikanska trupper. Därför att underrättelsetjänsterna är beroende av narkotikatrafficking för sin verksamhet, alltså svarta pengar. Mike Pompeo, han tackade Sverige för det benägna biståndet och samarbetet då i Afghanistan och Nordkorea då. Mike Pompeo ser Ericsson som en nationell amerikansk angelägenhet och säkerhetsfråga. Det svenska etablissemanget är alltså jordens mest dumma eller jordens mest falska. Det är onsdag, det är den 1 juli. Det är dags för onsdagsmys. Och det är massor av saker som kommer att slå igenom. Det här är ju givetvis på det viset att om nu underrättelsetjänster har som uppgift att inhämta information, så får man ju anta att telekominfrastrukturen har med saker att göra, och det gäller naturligtvis även amerikanska underrättelsetjänster som CIA, som nu är i märket för att hålla på och vara inblandad i narkotikatrafficking. Och för de som inte har förstått det ännu, vi har påpekat det en miljard gånger kanske, så är den här muren man håller på att ställa upp längs den södra gränsen i USA med markradar, och den är till för att förhindra de ganska vidlyftiga logistikmöjligheter som finns att transportera saker över gränsen utan att det märks, eller snarare under gränsen då. Och det här är naturligtvis en sån som Joakim Gussman vet massor med saker om, och han sitter naturligtvis och berättar det här, eller har berättat det här ska vi väl säga. Det har redan gått så långt, kan vi vara helt övertygade om. När Mike Pompeo sitter och säger som han gör, eller står och säger som han gör, så innebär det naturligtvis att han är fullt medveten om att, ja, ska vi säga, Sverige antingen har varit omedvetna om det här och den svarta bokföringen och så vidare, och att underrättelsetjänsterna håller på med narkotikatrafficking. Och då är det ju, så att säga, världens sämsta underrättelsetjänster all time high. Eller också har de ju varit medvetna om det här. Det är ju liksom inte svårare än så. Det är det ena eller det andra alltså. Och eftersom man har hållit sig med Ericsson så pass länge och dessutom gör det, så att säga, på en ganska global skala, så kan vi väl åtminstone förkasta det alternativ som säger att Ericsson och telekominfrastrukturkontrollen skulle vara omedveten om förekomsten av det här fenomenet då. Det är naturligtvis så att det vet man mycket väl, och det här kommer ju såklart att slå tillbaka in i Sverige. Det går ju liksom inte att förneka på det sättet längre. Det är ju helt omöjligt. Och det är, ja, så att säga, är väl inte så svårt att förstå då att man, så att säga, planerar marknadsinterventioner från amerikansk sida och, så att säga, köpa upp Ericsson och Nokia då. Och samtidigt som man då naturligtvis förbjuder Huawei, så får man, så att säga, mer fokus på den här saken. Och det som vi har sagt, att Ericsson skulle undvika att splittras, det kan vi bara helt glömma alltså. Det finns inte en möjlighet. Det är ingen som har tänkt att göra någon på Investor
till någon slags kejsare över hela planeten. Det kommer inte vara aktuellt helt enkelt. Och ja, det är väl bara att konstatera. Det finns ju inte så många företag att välja på. Det finns 4. 2 av dem är Nokia Ericsson. Och 1 är Huawei. Och det tredje, det kvarstående där, är inte mycket att hänga i julgran helt enkelt. Så ja, det är bara som det är. Och det här inrikespolitiska klimatet eller den situationen som kommer här nu, det är därför man är tvungen att dra till det här med att talibanerna har fått betalt av ryssarna då för att anfalla amerikanska mål, något som underrättelsetjänstkollektivet är milt uttryckt lite tveksamma inför uppgifterna. Och inte nog med det, om så skulle vara fallet så är det fortfarande lika jävla illa att underrättelsetjänsterna läcker. Så det är fel i vilket fall som helst. Och det är liksom inte mer än så. Det är ett ganska så taffligt försök att så att säga, flytta fokus i den här delen. Och det har naturligtvis gått kraftigt på grund. Så enkelt är det också. Vi kan ju i alla fall konstatera då att här hemma så ser vi ju liksom inte röken av den här typen av så att säga, information. Det är ju inte överhuvudtaget något om det. Och General Flynn, eller Michael Flynn som han heter då, det är ju inte många rader om honom heller. Och när han då var på inom underrättelsetjänsterna då och på National Intelligence, eller om han var på National Intelligence Agency, så då var det ju så att han kom ju i så att säga konflikt med Klapper då, som var CIA-chef, och han tänkte avslöja det här. Så det fanns 2 anledningar till att man så att säga gjorde de här insatserna med FISA-historien mot honom. Dels måste man ju få honom att hålla käften och ja, så att säga, och dels måste man komma åt Donald Trump. Det var ju så att säga som vanligt ett dubbeläggat svärd i det här. Och det var ju med viss självklarhet som det här, ja, så att säga, man måste fortsätta det här. Och de gick ju då så att säga, jagade Michael Flynn så att säga, fast man hade klara bevis på att han var oskyldig då så att säga, i form av de här handskrivna noteringarna av Peter Strock. Så det var liksom aldrig någonting att snacka om, man gick den vägen ändå, för man var tvungna, eftersom ja, det går ju inte att CIA håller på det här viset, och då är ju presidenten medveten om att man håller på det här viset. Och det är ju bara frågan om hur mycket människohandel och narkotikahandel man har hållit på med då. Och det är ju knappast vad de organisationer eller underrättelseorganisationerna ska ha för som syfte då. Och det här kommer naturligtvis att bli oerhörda konsekvenser av. Och speciellt då när så att säga, västvärldens underrättelsetjänster kommer visa sig ha fingrarna i burken. De kan inte gärna ha varit omedvetna om det här. I sådana fall är de världens sämsta underrättelsetjänster. Ja, det är ju det ena eller andra här nu. Och det kommer att koka ner till det. Och vi får väl säga att det blir ju lite sådär halvlustigt när ja, de här så att säga tillspetsade teatrarna man kör nu med Black Lives Matter, och det är corona och det här, det, alltså, och sen blir det konflikter och ytterligare, det är polariseringsskapande det här då så, men det håller ju på att bli helt tokigt nu när så att säga Black Lives Matter blir antisemiter då, och ja, de människor som kallar sig judar, de blir rasister för de håller inte med Black Lives Matter i alla avseenden, allihopa då. Och ja, det blir ju liksom den här polariseringen och också säga splittring eller partisering man är, och sen det går liksom överstyr nu, så nu kan alla se att det här är bara en larvig teater och ingenting annat. Och vad gäller corona just, så är det ju så att redan i mars då, den 19 mars, så klassificeras den ner då till att vara en vanlig influensa i farlighetsgrad. Och det kanske man ska ha i åtanke då, att innan man börjar gapa för mycket i den här delen. Vi kan väl säga, här hemma har vi då centralfigurerna i de här frågorna då.
Och det här med att man får åka ner till Kina, det har vi nämnt förut, och man får åka ner till Kina och hämta labbutrustning hur som helst hit och dit och sådär, och det går bra i den stränga diktaturen. Det, ja, det är bara som det är helt enkelt. Och resten av världen har då upptäckt det här, hur det här förhåller sig, och därför har vi den här isoleringen hängande över oss nu hela tiden. Och men det är precis som utrikesministern säger i så motto. Det kommer aldrig bli som förut. Det är inte en chans. Vi har lite att göra i de här frågorna. Och ja, vi kan väl konstatera att det börjar komma upp personer i olika sammanhang. När olika sådana här avarter och beteende kommer fram, till exempel i Balkanområdet, så är det ju så att det är nu massa åtal som kommer upp. Nu är ju inte krigsförbrytartribunalen i Haag någonting tillförlitligt, men man får väl anta att de gör det här för att, så att säga, skademinimera. Men då kan man också lägga till då att det finns ju goda skäl att misstänka att man kommer få göra om de här processerna. Det får man nog nästan ta för givet. Och ja, danskarna stänger in svenskarna hur mycket som helst, såklart. Norrmännen gör det också. Och finnarna är inte särskilt pigga, helt enkelt. Vi har naturligtvis det svenska rättssystemet i vanlig ordning som en grund i det här. Det är skrattretande företeelse. Det tycker hela världen, även om de inte säger det öppet, naturligtvis. Och sämst på plan är naturligtvis den svenska ekobrottsmyndigheten som nu då, eller rättare sagt, nu är det Finansinspektionen som utdelade en hel miljard till penningtvättande investor, eller SE-banken då. Och ja, vad ska man säga? Det är väl inte... Ja, det är skrattretande, samtidigt som man gör då Jonas Gardell till någon form av, ja, målfigur för den girighet då, så att säga. Men att folk inte skulle kunna räkna ut att Gardell är ett verktyg i Investors verktygslåda. Nej, så lätt går det faktiskt inte. Folk fattar det nu, så det är helt kört med den här typen av larviga teatrar. Och men bara för att belysa det ytterligare då, så trycker man ju på naturligtvis, och man tvingar fram de här Falcon Funds och det här, och ja, 1,1 miljard var det, som är borta. Och ja, det är som det är, och det händer ju inte så mycket, och det kan bli några år där på det, för det. Och ja, det är på den vägen när det gäller det svenska rättssystemet. Vi ja, vad kan vi säga, att Stockholmsskolan och Stockholmsbyråkratin och Stockholmssyndromet, det är väl vad det är. Och ja, den svenska befolkningen är vad den är som en konsekvens av det här. Det gäller ju även på andra ställen. Den här jävla cancern, eller socialpsykologiska cancern, har ju spritt sig över hela världen. Det har gjort med flit naturligtvis. Men, och då kan man väl säga så här, att det har gått så långt nu så att Ivanka Trump och Trump-administrationen säger så här, att nu måste man, så att säga, anställa folk grundat på skicklighet istället för utbildning. Man har förstått så mycket av det här att den här jävla utbildningsfunktionen eller utbildningsväsendet har haft ett syfte som inte är förenligt med samhällets bästa. Det är precis som i Sverige, alltså där med PISA-undersökningarna går ner, och ja, vad ska man säga, istället för att åtminstone då backa till föregående position eller ett par tidigare när det var bättre uppenbarligen, då gör man någonting nytt och så blir det ännu sämre. Och det är ju inte trovärdigt att de misslyckas med det här och de här förändringarna hela tiden. Man lyckas aldrig, det blir bara sämre. Och det är ju liksom, och sen kommer det då dessutom fram att man har fuskat på de här proven. Jag menar, nu, då måste man vara riktigt, så att säga, självbedrägligt lagd för att man inte ska ta tag i sig själv och säga, men de håller ju för fan på och blåser oss.
Vi har fått den i VA-gången nu så länge, så vi, alltså, äter man skit så smakar det gott till slut, och där är det svenska folket. Och det är tyvärr, kan man säga, en bit kvar upp till ytan, och vi får näsan över vattenytan och kan andas igen alltså. Och naturligtvis, det blir liksom parodiskt då, som är John Bolton här, och den här boken kommer ju att visa sig innehålla massa kul saker som är asdåliga för den djupa staten. Medan alla tror, vanliga, speciellt svenskar då, tror att det här är någonting som är emot Donald Trump. Så kommer det inte att visa sig att det är. Det är helt säkert. Absolut inte. Och naturligtvis Venezuela, då händer det massa saker, och där finns det ju en sån här penningtvättningsgubbe då, och som de försöker få utlämna, det vill säga de ska få honom att snacka. Andra vill ha han inlåst för han inte ska snacka, såklart. Och Maduro, han utvisar diplomater. Han förstår vad som är farligt, och de här sakerna måste så att säga ske i rätt ordning. Precis som när New York Times går på attack, när de vet att Sidney Powell, när Flynn blir frikänd, kommer den här jävla historien med CIAs svarta böcker komma upp. Han blir frikänd. Powell går ut och säger det finns svart bokföring i underrättelsetjänsterna. New York Times kommer direkt och säger att Ryssland betalar talibanerna för att anfalla USA, och sen säger de att det här har presidenten varit medveten om och underlåtit att agera. De spelar sitt spel för att försöka dra det här åt andra hållet. Men det kommer inte fungera. Och det här är liksom inte jättesvårt att se om man bara tänker ihop saker. Alltså man tittar på saker eller förhållanden ur parallella perspektiv så här, och sekventiellt. Så ser man att det är precis så här det fungerar. Och det här måste naturligtvis vara koordinerat. Det är ju ingen tillfällighet att ryssarna är beredda att komma med det här direkt så fort. Nej, det kommer på en gång alltså. Mike Pompeo, han har grundat för de här grejerna tidigare. Han tackade på nationaldagen. Passande nog i de frågor exakt som behöver tackas i då. Givetvis är det så. Det här är inga dumskallar. De vet vad de gör. De spelar inte sina trumfkort, för att vara lite bildligt humoristiskt, eller bokstavligt humoristiskt i vart fall. Och en lite kul grej med den här penningtvättaren i Venezuela, det är att han heter Saab naturligtvis då. Ja, övrig investorrepresentation i Venezuela är ju inte att ta miste på, med allt från Nynäs Oil till Ericsson och ABB och så vidare. Och det är väl ännu mer tandagnisslan på etablissemanget. Och när Hollywood lägger sig i, då vet man ganska så säkert att då finns det en anledning, och den anledningen är bara opinionen. Det beror på att man inte kan stödjas på verkligheten. Så när Rolling Stones börjar gapa om att Donald Trump inte får spela deras musik på sina rallyn, då kan man väl säga så här, att då i alla fall den Rolling Stoneska moralen dömd till att bedömas för vad den är. Så enkelt är det bara. Och naturligtvis, å andra sidan i den amerikanska lagstiftande församlingen, så kräver man naturligtvis, man hänger på, även på Donald Trumps sida så hänger man på New York Times då, säger, ja men vi måste ju få svar, det vill säga man tvingar fram en utredning i den delen. Så det som egentligen, och det vet ju naturligtvis New York Times och de här också, därför vet man också att det här är ju liksom en panikåtgärd, för de vet att de kommer fatta vad det här är, och de kommer driva vårt argument om det här. Ja men vadå, visste presidenten eller visste presidenten inte? Hade underrättelsetjänsterna meddelat, hade de meddelat inte? Om inte, varför inte? Och så vidare och så vidare. De kommer ju liksom krypa ner och spjälka upp det här i små delar i alla fall, och då blir det bara värre. Men det vet ju andra sidan New York Times och de här, att det kommer hända, men de gör det ändå. Så kort, det är bara ett steg bort nu, så att säga. Och sen går det här ihop nu också, så att nu har vi svarta böckerna stående utanför dörren och knackar på. Ja, vi har underrättelsetjänsterna
i de här sammanhangen. Och att CIA håller på med narkotikaaffärer då, som Iran kontras och sådär, det är ju liksom inte mycket att, så är det ju va. Och de här flygplanen från flygbaserna och så vidare, alltså det är stora transporter som det här handlar om då, så att säga, stora transportvolymer, och det går inte utan statsmakter inblandat, och det är praktiskt att ha mycket militärbaser som man flyger till och från då, helt enkelt. Och det är naturligtvis hemliga grejer från underrättelsetjänsterna. Och sen har vi ju här hemma då, då är det ju liksom, ja, vad ska man säga, det blir bara mer och mer ynkligt, alltså mindre och mindre då, kan man säga. De ligger nästan under bordet och suger på tummen i fosterställning allihopa nu i etablissemanget. Och man kan väl säga så här att Anders Lindberg, Peter Hultqvist och Jimmy Åkesson, eller Kristersson eller vilka vi vill, alltså de har i alla fall en sak gemensamt. De kritiserar inte världens ledande globalistiska familj. Familjen Wallenberg och deras maktbolag Investor, det gör de inte. Och där är det ju bland den här församlingen då, så är det ju inte så att Peter Hultqvist och det här gänget ska ge några, så att säga, förespråkare för globalism i den delen. Och det är, framförallt så är ju då Jimmy Åkesson borde ju, ja, så att säga, dra en lans där och höja sin röst och slå handväskan i bordet va. Och men det kan alla se att det händer inte, helt enkelt. Det är det som är liksom det, så att säga, den stora frågan. Man säger att omvärlden fokuserar in på det här och börjar fokusera in på, så att säga, situationen med Investor. Och där är det ju liksom vad som händer i den ändan. Det är ju bara, ja, det är lika patetiskt som alltid. Det är samma sak som, ja, när då Washington-förhandlingarna var, eller ja, efter första världskriget då, när man lade över alla patenten i Sverige då från IG Farben och så vidare för att säkra dem. För man visste redan att det skulle bli andra världskriget, för det var ju det som var planerat. Va? Så det var inte så mycket konstigt med det. Och nu försöker man ju då, så att säga, spjälka upp då ABB och lägga upp det och lägga över delar i Hitachi. Och Japan i sig är ju en, ja, det är som en stor parodi. Alltså man, det är Hirohito den andra, Showa-kejsaren där. Alltså det är ju en springpojk åt Investor. Vi har skrivit hur mycket som helst om det här. Och det är det bra om ni försöker sätta in i de artiklarna om Japan till exempel. Och titta då på hur faktiskt, vilket starkt inflytande Sverige eller Investor har haft på de här sakerna. Och den här Hirohito den andra, han fick då 1921 fick han då Serafimerorden på sin 18-årsdag. Och det kan man väl säga är liksom, ja, varför då då? Jo, nej, men det var liksom en, ja, och där var ju då Gustav Oskar Wallenberg då, han var ju då där, han var i Japan och han var första västerländska diplomat där, och han skrev ju det här nya opiumavtalet med kineserna då 1907 till exempel och så vidare. Så det, och sen är det just rysk-japanska kriget med Takahashi som sökte finansiering i, ja, med sådana bankallierade till Investor och så vidare och så vidare, som sitter ihop. Men som sagt, det här finns på karlnorberg.se, använd sökrutan bara, ta ett, ja, namn eller sådär, och får ni upp ett gäng artiklar som handlar om det här. Eller naturligtvis måste ni följa YouTube-kanalen också, och ni måste se till att era vänner, eller vänligen se till att era vänner prenumererar på det här. Ni är jätteduktiga, det måste jag säga också. Hur som helst, vidare i den här, ja, soppan. Sverige då, så, ja, jag vet inte, Peter Wolodarski, alltså, allvarligt talat, alltså. Det är lite tråkigt, måste man säga, att vi ens ska behöva, det är dårhuset, alltså, sådär. Och enkelt uttryck så är Peter Wolodarski den uppfattningen att Vladimir Putin bereder vägen för diktatur i Ryssland. Ja. Och Magdalena Anderssons man, herr Friberg, sitter på Jakob Wallenberg-professuren på Handelshögskolan och kallar Sverige för valutaregimen. Och de som kontrollerar Handelshögskolan kontrollerar landets telekominfrastruktur och kraftförsörjning. Och Ryssland håller på att bli en diktatur. Då finns ändå Ericsson
och ABB och Atlas Copco i Ryssland och i Kina till exempel. Två klara diktaturer enligt Peter Wolodarski. Alltså folk hör ju knappt hur dumt ens låter, för det, men faktiskt det kommer nu här alltså, så det behöver, ni behöver inte oroa er, det kommer absolut att slå igenom. Och det är väl ändå någonstans så att när man inte ens kan så att säga acceptera att, när man i DI säger så här att Vita huset överväger att ge Ericsson gräddfil i kriget mot Huawei, då är det, får man tänka sig så här, är det verkligen så att de tänker ge Investor så mycket makt över hela underrättelsetjänstkollektivet globalt? Är det verkligen så? Det verkar väl ändå lite magstarkt. Visserligen är ju inte Investors ägare giriga och sådär. Det har vi ju tydligt sett. De håller bara på med att vaska pengar ändå med hjälp av bankerna. Så det är naturligtvis. Ja, men alltså skämt åsido. Det måste gå in nu det här. Alltså, det kommer bara bli tydligare, absolut. Alltså, men, och var förlåtande mot era, ja, så att säga, nära och kära som tycker att ni är alldeles för konspiratoriska. För det blir lättare för dem att svälja förtreten över att ha haft så in i helvete kategoriskt fel hela tiden. Det är inte det bästa liksom, att hoppa på, dansa på gravarna. Alltså det är bättre att ta det med lämpor helt enkelt. Och ja, när de här olika, om man ska säga Donald Trump till exempel, han förnekar ju blixtsnabbt då att han har någon helst kännedom om de här, ja, fablerna i Afghanistan, självklart. Och det är ju så att säga en stor vattendelare, när, för då kommer ju så att säga underrättelsetjänstkollektivets mest centrala delar rakt upp, och är det så att de då pysslar med, ja, narkotikahantering eller narkotikatrafficking, ja, och det gör de Afghanistan där, och Sverige har haft kontingenter i Afghanistan och har fortfarande, och till och med så att Mike Pompeo tackar för, och dessutom börjar det här som en underrättelsetjänstverksamhet för svensk del, passande nog, om man så säger. Och man måste vara riktigt trög i skallen nu om man inte tror att svenska, så att säga, underrättelsetjänster har medvetna om vad det här är för någonting. Och är svenska underrättelsetjänster medvetna om det här, så måste rimligtvis en del av Stockholmsbyråkratin vara medveten om det också. Vilket i sin tur gör att hela svenska narkotikapolitiken blir någonting helt annat än vad folk i allmänhet inbillar sig att den är. Och den har aldrig varit någonting annat heller sedan 60-talet. Uppenbarligen. Och det här är alltså inga små förändringar som står för dörren nu. Och det är väl lika bra, så att säga, eftersom det är så stor anpassning mentalt eller socialpsykologiskt för människor, så är det liksom ingen idé att säga din dumma jävel, du fattar ingenting alltså. Här så du skriker på dig i 15 år, du fattar inte ett skit liksom. Och nu får du se att det är så i alla fall. Alltså folk kommer ha jättestora problem med att anpassa sig till verkligheten, det är helt säkert. Och det blir inte bättre om man sparkar dem när de ligger. Det kan vi säga också. Det vi trodde i fredags skulle inträffa, när ryssarna var ju torsdagskväll redan och sa att det var regeringskris på gång, och den inträdde ju då på söndag, när vi sa måndag, tisdag någon gång kommer det hända saker. Hongkong hände ju direkt, så att säga, det var inte så mycket att be för. Men vi trodde nog att de skulle spräcka eller regeringen skulle spricka. Det gjorde den alltså inte, men den kommer att spricka, alldeles säkert. När det gäller Hongkong så är det, ja, det är ju så att säga djupa statens nav i Mellanöstern. Tillsammans med Singapore då, men där kan man väl säga så här att Hongkong Shanghai Banking Corporation, det är ju inte den minst
narkotikahanterande banken på jorden. Den överlägset mest är det. Och ja, det är naturligtvis, det är gråtstand och gnisslaständer när man inte kommer kunna fortsätta hålla på med business as usual då, på samma sätt med narkotikahantering och så och vidare. Och det kommer att bli enorma förändringar där, och de har redan börjat. De har redan börjat med de första gripandena. Och för att så att säga städa ur de här avarterna som har funnits här eller på plats där, ja, sen Ostindiska kompaniernas dagar. Och ja, som sagt, Sverige har haft fingrarna i big time när det gäller det här. Och till och med har det gått så långt så att svenskar och såna här Black Lives Matter entusiaster har börjat fatta det här med slavhandeln, men de har inte fattat det här med Stockholms byråkratin. De har kommit till Axel Oxenstierna och Louis De Geer och det här, det har de gjort. Men ja, det kommer ju i alla fall, även om de så att säga försöker stjäla det här just nu för sin sak då, så att säga. Men det är ju så att vi är ju inte mycket i det här landet som egentligen är uppbyggt i verkligheten i enlighet med vad folk föreställer sig. Och där får man väl kanske vara lite försiktig då, när man tänker sig att folk säger att vi måste bevara det svenska, men då får vi nog fan ställa oss frågan, vad fan är det svenska för någonting egentligen? Ja, det är uppenbarligen lögner och bedrägeri och förledning, det kan vi vara eniga om. Det är helt säkert. Och den här situationen, som den här dramatiken som målas upp och så vidare, det är ju som sagt, det är ju den gamla klassiska som vi tjatar om hela tiden då, det är skuldmättnaden, och systemet är ju så att säga utarmat på tillväxtmöjligheter. Det finns ingen chans att försörja räntekostnadstillväxten nu. Det går inte med så att säga motsvarande produktiv verksamhet, ökningen i den då. Och man säger då att ja, vi har aldrig så länge det har funnits nationalräkenskaper haft en så djup och snabb och internationellt koordinerad nedgång. Det låter som, ja, som farbror Sven liksom på radion. Det är jättedramatiskt. Men man har vetat det här hela tiden, punkt slut. Det är ingenting annat, det är ren teater. Och det kommer som en överraskning nu att det kommer gå så snabbt då. Men nej, det kommer inte som någon överraskning, det har de vetat. De har ljugit, men då kan man ju tänka sig så här, om de nu har ljugit om det, finns det ingen chans att underrättelsetjänsterna och de andra har ljugit om det andra med knarket till exempel? De har varit medvetna om det hela tiden. Skulle det kunna vara så? Eller är det bara de ena som ljuger, de andra schyssta som vanligt på svenskt manér? Det ska inte vara så att man tar utgångsläge för att de här jävlarna ska man inte lita på som kommer ur det här nu, för de är där av en anledning. Punkt slut alltså. Det är för att upprätthålla det här skiten och ingenting annat. Och naturligtvis det, i USA, vi kopplar ju tillbaka hela tiden, för USA har ju så att säga varit den verkställande handen för den djupa staten hela tiden. Det är de som får föra den utrikespolitiken som ska ställa till, som sen går och exploaterar då effekterna av det, den tillställningen. Och nu börjar det läcka inifrån, folk som har varit inblandade, det här börjar tala om då liksom att det här var ända upp på högsta nivå med Obama och Joe Biden. Joe Biden kommer knappast till upploppet på valet. Det verkar väldigt svårt att tro faktiskt. Och från rysk sida så passar man naturligtvis på att ta tillfället i akt och talar om det var som finansierar talibanerna från början. Och till exempel då där historien i Afghanistan då. Och ja, västerländska medier skrek ju Sovjet ut ur Afghanistan. Och ja, det är ju alltid det tvärt emot, eller så att säga, det är helt motsatta mot vad som sägs som gäller då. Och det är väl så att vi har ju kört det här på några föreläsningar också, men med det här med knarkhistorien, det är en otroligt stor grej. Alltså nu börjar det komma upp på internationella medier då att man talar om då hur så att de här kartellerna har sett ut, växt fram, och det har vi gått igenom på då får ni titta på de här långa klippen på YouTube då.
om ni vill ha det här genomgånget, det tar för lång tid att gå igenom så här, men hur har Sinaloa-kartellen eller Cali-kartellen eller och Joaquin Guzman och så vidare, Pepe Escobar och det här. Ja, och de här grejerna har ju hela tiden varit pusselbitar. Hela framväxten i det här har varit en styrd och kontrollerad. Och där har det DAE då, Drug Enforcement Agency, har ju varit inblandad i det här. Och alltså det, hela, allt har varit en regisserad teater. Det har gått lite snett här eller lite snett där. Och som sagt, när en narkotikakung får för sig att han har egen makt, då är det dags att ta bort honom, innan dess får han hålla på. Och han måste veta vem som bestämmer, helt enkelt. Och ja, det här, vi har ju sagt det miljarder gånger nu, tror jag. Jag tror vi säger varje gång faktiskt, att EU ska haverera och NATO ska trilla ihop och Israel kommer kollapsa inifrån. Och, ja, vi kan väl... nu har vi sagt det en gång till då. Och hur som helst så... Tyskland har i alla fall kommit på då att det spelar fan ingen roll längre om Donald Trump är kvar eller inte. Relationen till USA är helt körd. Mm, så är det. De kommer tänka på sig själva först och främst när det väl talar om ekonomi, och då blir det inte amerikansk flytande gas. Det är helt säkert. Det är inte så. Den kommer komma från Ryssland. Och ja, då är det ju så. Och när de här sopporna nu så att säga kulminerar, eller vad man ska säga, då vänder sig lustigt nog alla utländska medier emot Sverige. Och det här beror ju på liksom att de förstår ju vad det här är då. Att det är precis som vi säger här och nu alltså. Och sen låter man det fortfarande verka inom ramen för den här coronastrategin och det här tramset då. Och nu har det naturligtvis kommit en ny grisinfluensa också, eller svininfluensa. Och det kommer ju inte liksom... Ja, det här kommer ju inte gå över alltså. Det här kommer bara bli värre. Och någonstans så måste man ju då förstå omvärlden att de nu har blivit exploaterade så länge. Så är ju inte det något sådär som de önskar fortsätta med i vårt fall. Så mycket i alla fall klart. Och... naturligtvis när Donald Trump inför sanktioner, då gör ju han det medveten om vad motåtgärden ska bli. Och det är själva motåtgärden han vill nå med sin insats, eller sin åtgärd. Och han kör sanktioner, och naturligtvis så blir det vissa problem direkt från Kinas sida. De sätter upp, det är problem med, ja, det blir inga visa eller visum för folk nu som gör affärer i Hongkong. Det kommer ju direkt, men det är ju naturligtvis, det är koordinerat hela tiden. Här hemma i Sverige då, så blir det ett jävla väsen då. Och Hans Wallmark, som sagt, det låter det vara osagt vad det är för någonting han håller på med, men som sagt, han föreslår sanktioner. Det är inte så att han är omedveten om att, så att säga, investeringsdensiteten, relationen i den är ju den att Ericsson har mer investerat i Kina än vad Kina har investerat i Sverige. Det vet ju Wallmark mycket väl, och det finns ju bara en förlorare på det här, och då kan man säga så här, men det ska vara solidariskt och alla ska ställa upp för alla och bojkotta eller sanktionera Kina, men nu handlar det om pengar, va? Det är ju inte så att tysk export tänker offra en enda D-mark eller en enda euro för svensk skull. Det finns bara inte. Och det är svårt att tro att Wallmark faktiskt tror det själv. Så det där är lite sådär dubbelt då. Och ja, jag vet inte. Det är som sagt, det måste ju finnas några här i landet också som åtminstone till sist väljer att göra detta. Och det är klart att spela dum är ju faktiskt en svensk paradgren. Så är det ju naturligtvis. Och det gäller då naturligtvis också energipolitiken, eller så energiförsörjningen av landet i den här delen. Och där finns det ju oerhört känsliga frågor och avgörande frågor ur många perspektiv.
Det är svårt att se hur den här enorma struktur som finns etablerad här bara liksom desintegrerad, den bara går upp som i Sagan om ringen där när ringen åker ner i elden. Så är det svårt att se att det kan bli. Man sitter nog alldeles för hårt där. Det finns ingenting annat än det. Så, ja, den här norska daman som är borta då, den här gubben Hagen, han är alltså, ja, lätt framträdande typ inom norsk kraftindustri, starkt kopplad till svensk kraftindustri. Att det skulle sakna bäring på omvärldsutvecklingen, nej, så är det inte, inte en chans. Och som sagt, det är dags för ABB att börja dölja sig eller jobba ut sig i periferin eller ner under ytan eller vad man ska kalla det för. Och den här försäljningen till Hitachi är väl då att betrakta som färdig. Men som vanligt i de här sammanhangen så finns det alltså, det här är försett med optioner och massa såna här små bakvägar som gör att det här kommer man kunna backa på sekunden, eller rätt sagt, även om man inte backar så är makten ligger där den ligger genom de här optionerna på det sättet. Och de visar man inte upp. Och det är samma sak som, ja, till exempel bak i Bosch-affären då på 1946 där, innan Bretton Woods, när den här New World Order vi har idag iscensats eller sattes igång, driftsattes ska vi säga. Och som sagt, det är bra att ta reda på hur det här ser ut lite bakomliggande nu, för det är det som gör att det så att säga går lättare att få en överblick i det här. Och när SSAB ska gå ihop med ThyssenKrupp, då är det ju, ja, ThyssenKrupp har ju till exempel varit ihop med Kockums till exempel, och det är samma gäng, och ja, och ABB Hägg, alltså samma. Och sen helt plötsligt säger man då, det är Gardell liksom, och sen samtidigt gör man upp på dem som någon finansgangster som är girig som fan här då liksom. Och ja, alltså inte alls Wallberg som är så, inte det minsta. Och ja, den här annekteringen i Israel, om vi ska ta den då, så ja, blir den inte av så blir den aldrig av, säger man nu från olika håll. Och ja, nej, men det kan ju vara så, det var så det var tänkt faktiskt. Och då, första juli idag, alltså det var inget heligt datum alls, sa Benny Gantz igår, det var i förrgår. Så det är liksom, ja, det är bara vad det är helt enkelt. De här inrikespolitiska historierna här, det är som sagt, ja, det håller den nivå och kvalitet som befolkningen förtjänar helt enkelt. Det är inte bättre än så. Och ja, någon kommer väl där och Hallandsposten då drar till med att den marknadsstyrda skolan har misslyckats. Nej, den har inte misslyckats alls. Det beror alltså på vilket syfte man har haft med det här. Syftet har inte varit att utbilda eleverna till det bästa sättet för samhället. Det har varit att utbilda eleverna till det bästa sättet till de som bestämmer och har makten. Och det är inte samhället. Det är ett antal enskilda individer som bestämmer. Och de är inte folkvalda. Varibland Investor och familjen Wallenberg sitter garanterat högst upp i näringskedjan. Punkt slut. Och det gäller i princip globalt också. Vi, ja, får så att säga, vi har lätt att springa i de här, ja, rännarbanorna och tro att kan vi bara peka finger så där. Och då måste man faktiskt ha någonting att stå på i det här. Och så att säga, i början, eller så folk, de här, om man verkar utan att synas som devis, ja, då får man ju nästan fatta att då är det väl det man försöker göra då, då. Och då får man titta på mönstren hela tiden. Och de här går ju igen alltså. Över hundratals år. Och det är väl inte mycket att be för när så att säga, det blir så här övertydligt hela tiden. När Pompeo tar bort de här förmånerna för Hongkong till exempel. Och så kontringen kommer direkt och då åker visumen istället. Och det vet ju Pompeo också liksom. Det är koordinerat rakt av alltså. Och tyvärr beklagar han då, är tvungen att vidta dessa åtgärder och så vidare. Sådär.
Men så har vi någon sån här lustig gurre som Ballmark som håller på sin kant, och det är svårt att säga egentligen vad, ja, vad är det där för någonting då. Vidare kan man väl säga så här att Interpol är väl dags att få sin släng av sleven, och det är värt en, ett besök på Interpols Wikipedia-sida och se vilka som har varit chef där, och om man inte fattar då vad det där är för jävla instans. Och som sagt, om vi tar kontantnalle Björn Eriksson där då, så ja, evig heders ordförande av en anledning antar jag. Ja, dessutom chef för Tullverket. Välbekant med Sten Allan Olsson-gänget där och så vidare, Göran Johansson och dem i Göteborg. Men ja, det är ju som det är liksom. Det är inte så många, så det är svårt att hålla sig undan när det har blivit så rörligt med informationen. Så kan vi säga i alla fall. Och ja, det är som sagt en riktig clownorganisation på det sättet och ingenting annat. Och ja, lite grann sticker ju ut då. Aktiespararna säger nej till ansvarsfrihet för SEBs styrelse. Det skiter ju naturligtvis de högaktningsfullt i. Det är ju ingenting som Investor och familjen Wallenberg bryr sig om då. Och så här. Men det är i alla fall så att det är ju en liten väckarklocka. Och frågan är väl då om inte tidningar har börjat få, så att säga, obehagliga erbjudanden, eller oemotståndliga erbjudanden ska vi säga då. Och det är ju då ganska patetiskt att Gardell, han blir girighetens ansikte med en penningtvättande, eller Marcus Wallenberg, han blir ingenting. Det är bara synd om honom, han är utsatt för risk, helt enkelt. Och ja, Tyson Krupp är naturligtvis ett annat sådär gammalt skitexempel helt enkelt. Och sen kommer ju de här andra, så att säga, ja, 9-11-dignitetsgrejerna för svensk vidkommande som är Estonia och Palme. De här, de rullar ju naturligtvis upp nu då, då. Och de hänger någonstans här i farstun då för att dammas av. Var det lider, så är det också. Och vi finns väl ingen sådär, ja, stor risk att det här inte kommer i någon ganska snar framtid också då. Så vi får väl se här de närmsta dagarna vad som egentligen är, ja, verkligheten för svenskarna helt enkelt. Det kommer att bli en förändring som heter duga, det kan vi vara helt säkra på. Och jag tror att, alltså det är ju lite pinsamt alltså att det här ska, jag har ju sagt det hela tiden också, att det kommer ju rulla in här i Sverige, och det gäller att vi har gjort tillräckligt mycket här inne för att det här inte ska bli en riktig jävla katastrof liksom. Och ja, det är ju där vi står alltså. Det handlar ju om att vi får spridning på det här, ni hjälper till och delar, ni, ja, så att säga, uppmuntrar era vänner och bekanta att följa YouTube-klipp och så vidare, artiklar på Facebook och karlnorberg.se-bloggen och så vidare, så att vi får liksom ett ännu snabbare, för det är fortfarande tragiskt nog inte några andra som håller på och så att säga växlar ut det här i termer av vad det egentligen är för någonting i verkligheten. Och det finns ju fortfarande idioter som Kasselstrand som tycker att men Investor har gjort mycket bra för Sverige. Jo, nu kanske han har gjort mycket bra för Sverige, men de har gjort så jävla mycket dåligt för resten av världen, så det spelar ingen som helst roll, och nu tänker resten av världen ta tabbe på oss för det. Så det, är det så att han känner att han haft så jävla nytta av det, så fine, får han förtjäna det. Men det är ingenting som förhindrar resten av omvärlden att göra precis vad den tycker den ska göra nu. Och det kommer de att göra. Och har man inte fattat och sett det ännu och börjat begripa det, då får man inte fatta mycket. Då har man en del kvar att göra med sig själv också. Och man säger så här när ja, Marcus Wallenberg säger alltså nu i samband med de här grejerna och penningtvätten så här. Vi utsätts hela tiden för risker att bli utnyttjade. Ja men alltså, kom igen nu. Han skäms inte ens för det alltså. Så ja, det är som det är, kort sagt. Och där får man ju faktiskt ja, och ja, det innebär ju de här i Kina då, eller Hongkong då, för det här sitter ju ihop, det i Sverige är ju otroligt. Telia har ju sina dragningar i, och Telia sitter ihop med LMTL och Ericsson, i samma teknologi i de här, den här telekominfrastrukturen, så det är ju liksom inte, det är samma sak, det är bara lite olika namn för att hålla folk lite mera
spridda i fokus. Det är ingen finansiering kvar i Hongkongs opposition, så de lägger ner helt enkelt. Bättre driv än så var det inte i den helt enkelt. Och när det gäller George Soros till exempel, så börjar man nu lägga fundamentet i USA för att nypa åt den här slämma göken ordentligt då. Alltså, då är det finansieringsfrågor naturligtvis, och organisationer som inte har en verksamhet som är förenlig med konstitutionen i USA. Och naturligtvis det är panik på demokraternas sida när risken för att Michael Flynn kommer att börja sälja ut CIA och deras svarta pengar. Det är väl en lämplig sammanfattning. Och kan vi säga så här också, att naturligtvis så börjar Trump dra tillbaka trupperna från Tyskland, så att inte alla bara tror att det här är fantasier som ingenting kommer leda till. Så är det alltså inte. Och vi kan väl säga så här, att när Wallenberg är tvungen att gå in med norska staten och danska staten, då är man i alla fall, beskriver man i alla fall att man är angelägen om att fortfarande ha ett flygbolag man kontrollerar på Arlanda. Det verkar vara viktigt då. Och det är naturligtvis som man brukar säga så här, det snabbaste sättet att bli miljonär, det är att satsa en miljard i ett flygbolag. Så, och det vet väl naturligtvis herr Wallenberg om. Det är naturligtvis också så, det går jättebra. Och folk tycker faktiskt att det är ganska bra att vi gör det vi gör. Och det som gör det vi gör så bra, det är att ni hjälper till. Och det är viktigt som sagt, för resten av världen har inte den, så att säga, inblick i kärnan som vi svenskar har. Det är skillnaden. Det märks på genomslaget i Norge till exempel, på den verksamhet vi bedriver nu, att norrmännen fattar det här blixtsnabbt, för de är så nära. De vet precis vad det här är för någonting. De vet vad norsk hydro är, de vet vilka pengar som startar där och så vidare och så vidare. Och det är jätteviktigt att ni hjälper till och delar och supportar den här verksamheten. Och jag vet inte, det är väl rätt så tragiskt med coronan, så att säga. Det är många människor som är rädda, och Donald Trump, han köper upp alla medicinerna med amerikanska statens pengar, vilket kanske kan ge en fingervisning om vad de där medicinerna egentligen innehåller för någonting, och det måste säkerställas framförallt kanske vad de inte ska innehålla för någonting. Det ska man väl inte bortse helt ifrån i det här. Och någonstans så kommer hammaren att möta städet i de här frågorna. Och Sverige kommer naturligtvis inte undan i den delen. Och spelet är det vanliga, det reflexiva kontrollspelet. Och det går ju att lura folk och få dem att göra det ena, eller så att säga låta dem försäga sig eller göra för mycket, som säga börja riva statyer. Det vill ju folk göra nu då, sådär, och river de militära statyer på sådana som var med under inbördeskrig eller världskrig och sådär, då blir det inga mer pengar till försvaret. Och dessutom kommer alla militärer backa upp Donald Trump för den åtgärden, om så blir fallet. Och det är väl ungefär så spelet går till hela tiden, och den delen kommer naturligtvis inte att gå till den djupa statens fromma. När det gäller Sverige och Carl Bildt, ska vi säga till sist, så är det så att Balkan är på väg upp i ljuset av verkligheten, och det går inte att göra någonting åt det heller. Så det kommer att bli som det ska även i den delen, och det var med anledning av att vi nämnde George Soros just innan. Så, nu vart det långt så det räckte idag också, och vi får väl hoppas att
det går så ordnat det någonsin kan i vart fall. Och det sker så om vi gör så gott vi kan alltså. Vi hjälper till att dela det här och sprider och så vidare. Som sagt, stöd gärna på Swish och Patreon. Och ja, snart är det fredag och det är dags för fredagsmys.